Nu befinner vi oss på Östersunds camping, en väldigt stor camping i hjärtat av Sverige. När vi skulle bygga en ny lekplats så ville vi ha något som passade alla åldrar, och vilket den här gör. Och den är tillgänglig för alla. Kampan hjälpte oss med att få den här lekplatsen bra på alla sätt och vis genom att vara ett bollplank för oss. Komma med synpunkter och idéer. De lyssnade på våra förslag och idéer. Och så kom de med förbättringspotential för den. Responsen från våra gäster har varit över förväntan. Vi har haft många glada barn här som har lekt i sommar. Och många nöjda föräldrar som har fått en lugn stund.